Andreas, det stannar i åttondelsfinalen. Hur känner man sig nu? Ja, sjukt stor besvikelse idag faktiskt. Det är inte kul att förlora. Vad är det som går snett i matchen, tycker du? Jag vet inte, men jag tycker kanske vi slår bort någon bollar för mycket. Kanske bränner för mycket läge, och det är väl det som man gör. Ni avslutar ändå första halvlek ganska bra. Hur lät det i paus? Nej, vi skulle fortsätta på den vägen och stå bra bakåt och fortsätta springa på dem. Vi tyckte de var lite slöa hem. När man åker ut ett VM så här som verkligen kändes som att ni hade något stort på gång, har man hunnit samla sig någonting eller är man fortfarande uppe i varv? Nej, alltså just nu så tänker man bara om förlust och känner besvikelse. Så man tänker väl inte så jättemycket just nu faktiskt. Känner du någonting att ni borde ha gjort någonting annorlunda specifikt? Nej, inte nu direkt efter match kanske, men det får vi ta med videon sen och se om vad vi gör för fel i den här matchen och vad vi förlorar på kanske.